Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Simba, The Lion King. Eller The King Lion. Vi fick den här filmen av en snubbe på Närkom för flera år sedan som antagligen hade tröttnat på pisset. Och det räcker med att slänga en blick på omslaget för att fatta varför. Här är två fula versioner av Simba och Mufasa och i bakgrunden har de lagt in ett foto på ett berg som inte matchar resten av bilden överhuvudtaget. Allt är dessutom helt gult och orange, som att någon spillde chili con carne på bilden innan den gick i tryck. Kollar man på baksidan så ser man att texten har hamnat helt snett och står över det här stiliserade diet. Jag tror inte det var meningen egentligen. Sen har de skrivit Simba the King Lion är inte biovisad. Nej, det hoppas jag fan inte. För tänk er den här bilden upptryckt som en filmposter. Man skulle ju för fan kräkas bara man råkar gå förbi den på stan. Men jaja, låt oss börja glo på möget. Jag trodde det här skulle vara lika illa som Dingo Pictures, men det här är ju en fröjd för ögonen i jämförelse. Nu kommer sagan. Åh, herregud, det var ingen fröjd för öronen i alla fall. Det låter som att de hyrt in en söndagsskollärare för 20 spänn. Om den lilla lejonungen, Simba. Jag har inte pausat. De håller verkligen på den här bilden hur länge som helst. Det tar på riktigt 17 sekunder från att hon säger Simba tills hon säger som en gång ska bli The King Lion. De slösar ju verkligen ingen tid med att slösa vår tid. Denna historien började en helt fredlig sommarmorgon. Fredlig sommarmorgon. Alltså det är ju verkligen direktöversättning deluxe. Den här berättaren gör förresten rösten till hälften av karaktärerna i filmen. Så det är bara att vänja sig vid hennes ljuva stämma. Hejdå! Men snart visade sig att det inte var så fredligt ändå. De sparar ju verkligen inte på krutet. Vi hann bara komma några sekunder in i filmen innan de sköt skallen av Mufasa. I originalet är ju Mufasas död en av de starkaste scenerna eftersom att man så tydligt fått se hans och Simbas relation och hur viktig han är för Simba. Här är det första som händer så det får ingen impact alls. Så nu springer alla dit för att käka upp kadavret. Sen är det helt plötsligt kväll och vänta, lever Mufasa fortfarande? Han blir ju fucking skjuten i huvudet. Och vad fan har jägarna tagit vägen? De skjuter honom och sen bara sticker de utan sin trofé. Ta hand om mina barn. Okej, så nu dör han. 12 timmar efter han blir fucking skjuten i huvudet. Nej. Detta är nog det sorgligaste jag har sett. Snyft. De ska sen ha ett djungelmöte där de ska bestämma vem som ska ta hand om lejonungarna. Och till det har de samlat en elefant, en leopard, en pytonorm, en björn och en jävla massa vargar. Om vi tittar på var i världen de här djuren finns i verkligheten så ser man att bara hälften av dem finns i Afrika. Där filmen ska utspela sig. Och där vill jag föreslå vargarna. Har du ens sett vargarna? Alltså jag skulle inte ge dem ansvar för något. Och björnens röst är så förvrängd att man knappt hör vad han säger. Vem skulle bättre kunna fostra de små lejonen än dem? Vill röstskådespelaren vara anonym eller vad fan är tanken? Jag tycker det ser ut som ni redan tappar bort en lejonunge. Ska det inte vara tre? Vi måste finna Simba innan han faller i tigrarnas klor. Vänta, när fan försvann Simba? Det är som att en lång bit av filmen bara klipps bort. Åh nej, tigrar finns inte heller i Afrika. Men varför försöka göra det ens en gnutta realistiskt när man kan rita en massa roliga djur istället? Gillar också den här biten där björnen bara försvinner i tomma intet. Det kanske är det som har hänt med Simba också. Nej, de hittar honom sovandes på en hög med löv. Titta där, oh, här Simba, där han är han sover ju. Uppe på en ja, fälla. Det är nästan värre än att bli fångad av tigrarna. Vad är det som är värre än att bli fångad av tigrarna? Du måste vara mycket försiktiga. Försiktiga med vad då? Alltså, va? Sådär. Människorna är besegrade ännu en gång. Jag puttade på en pinne. Människorna är besegrade ännu en gång. Tydligen så har Simba lagt sig och sovit på en fälla. Kom ihåg att alltid se det ordentligt för. Simba ser ut som en jävla rödspätta. Och ormen ser ut som att den precis blivit lobotomerad. Alltså, det här kan vara det mest retarderade jag sett någonsin.
Kom ihåg att alltid se det ordentligt för... Vi får sen se djungelns enda tiger som tydligen är Mufasas ärkerival. Nu är det ni som är djurens konung, store mästare. Okej, ett. Det här ska föreställa en hyena, men det ser mer ut som en hyenas och en zebras missbildade kärleksbarn. Och för det andra, något är riktigt jävla fel med de här aporna. Det ser ut som små människor i helkroppsdräkt. Ja, det är nog, håll käften, eller ska jag döda er? Ha nåd, store mästare. Hyenan slickar tigerns röv, och inte bara bildligt talat, utan de har verkligen ritat att hyenan slickar tigerns röv, och efteråt sitter han och spanar in den. Alltså, vad fan? Här har du lite käk, vet jag. Yippie! Han bara kastar in en död kanin, alltså vad i helvete? Mina order är att ni ska se till att likvidera de små löjliga lejonen. Jaha, så nu är plötsligt ordet döda tabu. Hur många barn tror de kommer förstå vad likvidera betyder? Dessutom, tigern sa precis... Eller ska jag döda er? Och de har visst en död kanin och att Mufasa blir skjuten i huvudet. De barn som inte börjat gråta och stängt av skiten vid det här laget lär vara ganska härdade. Sen klipper vi tillbaka till Simba. Jag vet hur det känns. Jag blev också av med mina föräldrar när jag var liten. Vänta, ska det där föreställa Bambi? Du Bambi. Det ska det. Alltså vad är detta för skev jävla Disney fanfiction? Det är bäst att du sover utanför. Varför det? Är det för att vargarna kommer att äta upp honom när han sover annars? Nej, jag förstår, fru Varg. Jag stannar här ute och sover istället. De insinuerar ju starkt att Bambi kommer att dö om han sover i grottan. Alltså, vad fan? Jag vill också stanna utomhus hos Bambi. Kan jag inte få det? Okej. De får dock knappt sova, för någon jävla uggla i studentkläder håller de vakna hela natten. Kom ihåg att det är endast genom att studera som man lär någonting här ute. Åh, vad det mycket man ska lära sig. Sen flyger ugglan iväg och hans ögon blir till fucking strålkastare. Och nästa dag blir de väckta av fulare versioner av Piff och Puff. Att de inte vaknar av det där jävla skränandet, alltså, det är ju fucking fasansfullt. Man måste tänka på det eftersom man får vitamin. Ska det här föreställa frukost? Jag skulle vilja ha harstek. Jag tycker det smakar ganska gott, ja. 1000 spänn på att Simba kommer att käka upp Bambi innan filmen är slut. Sen jagar Simba fjärilar. Hej! Det här är fan den mest patetiska fylla jag sett i mitt liv. Sen har Bambi hoppat upp på en krokodil. Först vill han sova i en grotta med vargar och nu det här. Alltså hans dödsförakt vet ju inga gränser. Då seglar vi! Oj. Mardrömsaporna och hyenan ser dock dem och rapporterar till tigern. Vad har du för ont på hjärtat? Mästare, jag vet inte själv, men vi har sett, vi har, aporna också sett ett sett, av de små lejonen. Sett, han går på vattnet. Vad snackar du om? Kommer här och väcker mig i nattsömnen, va? Alltså, vad är detta för jävla shitshow? Och varför blinkade precis tigerns ögon? Spelas han av Dragonetti, eller? Det är sant det jag säger, mästare. Ja, ta det här. Tack. For fuck's sake, ni kan inte kasta in döda kaniner i bild hela tiden som att det är ingenting. Ta det här. Tack. Samtidigt i en annan del av djungeln stöter Simba och Bambi på en giraff. Det är högsta djuret i hela djungeln, förstår du? Tekniskt sett så finns det ju inte giraffer i djungeln. Men tekniskt sett så är hela den här filmen skit, så det jämnar väl ut, säger jag inte. Kom gärna och besök med en annan dag. Ja. Vad snällt, herr giraff. Det gör vi jättegärna, eller hur, Simba? Simba får följa med, giraff. Det kommer ljud och Bambis mun, men jag vet inte fan vad det är han säger egentligen. Simba får följa med, giraff. Det låter som att han bara spelat in när han mumlar i sömnen. Precis som de senaste tre scenerna så leder inte detta heller till någonting och sen kommer de hem till varggrottan. Kom in och ät nu, för nu ska ha det blivit sent. Wow, de tog inte en enda omtagning här alltså. Det är en överraskning till er där inne. Jag misstänker att överraskningen är Bambis mamma. Och kolla på lejonet till vänster här. Vad fan har han varit med om? Gud vet om jag... Hörde ni vad jag hörde? Gud. Ja, hon fucking fes när hon sa den där repliken.
Ja, jag finner fan inte ord. Om man ska sammanfatta hela filmen med ett klipp så är det fan i mig detta. Vargmamman får sen en Vietnam-flashback och efter den har ungarna ätit färdigt. Simba och hans bröder har nu funnit en ny familj och rådjuret Bambi har blivit Simbas bästa vän. Okej, va? Så nu har de bytt berättare? Alltså, inte för att jag klagar, men varför? Och vad menar de att Bambi blivit hans bästa vän? De har ju varit vänner sedan första gången vi såg dem. Kommer Simba klara av att bli lika stark och klok som sin far? Och kommer han då att bli djungens konung? Vänta, va? Är det här indelat i avsnitt? Men de har ju marknadsfört det som en långfilm. Så det vi sett var tydligen bara del 1 av en tecknad tv-serie. Och efter det kommer något mellanspel med en massa karaktärer vi aldrig sett förut. Ett lejon som jagar en flock med kor och Mufasa som blivit gråhårig. Efter det går vi direkt tillbaka till Simba och Bambi. Alltså ni kan ju inte gå vidare från det där utan någon som helst förklaring. Hur som helst, nu är allt i andra färger och medan Simba och Bambi leker... Åh, vad kul vi har! Så nallar den här björnen honung. Var det inte en tiger som tänkte döda Simba nyss? Ni kanske skulle fokusera på det istället för att slänga in en massa onödig filler. Vad är det? Brinner det eller? Det är Baloo. Och björnen heter Baloo. Ja, såklart. Ekorren sätter några löv på bisticken och sen är allt bra igen. Sen kommer Bagheera, för ja, vad fan skulle han annars heta? Och titta noga nu och se om ni känner igen det som händer här. Har du inte funderat på om du skulle försöka ta och lära ungarna någonting mer lite nyttigt än att hålla på sådär och löjla dig? Jag är själv, du är så klok. Detta är den här filmens motsvarighet till den här scenen i Djungelboken. När du knockat dina elever, hur tror du då att de ska minnas vad du lärt dem? Mm? Jag tänkte inte klämma till honom så hårt. Har du inte funderat på om du skulle försöka ta och lära ungarna någonting mer lite nyttigt än att hålla på sådär och löjla dig? Jag är själv, du är så klok. Det där är samma kvalitetsskillnad som mellan den här teckningen jag ritade i Paint och fucking Mona Lisa. Så nu ska Bagheera lära allt jag kan. Så de sticker ut och jagar kaniner. Har alla djuren gaddat ihop sig mot kaninerna eller vad fan? Hur kan man lukta sig genom bladen, ja. Onkel Parkera? Sa han precis Onkel Parkera. Okej, Onkel Parkera. Där gjorde han det igen, alltså vad fan? Där är kaninens lilla gömma. Det gäller bara att ha lite tålmodighet. Det är en dygd i all jakt. Åh, varar det länge? Ja, det kanske det gör. Men det orkar vi inte vänta på. Tålamod är en dygd. Nej, nu har det gått 2 sekunder. Vi sticker hem, va? De hittar några hjortar, som för övrigt inte heller finns i Afrika. Men istället för att faktiskt jaga dem, bara sitter de och tittar på dem. Och Bagheera ger Simba lite visdomsord. Och kunna känna igen saker som man möter. Då ska man ha sig några mål i livet. Då ska man realisera dem. Det är meningen med livet. Röstskådespelaren måste ju fan fått en stroke under inspelningen. Nu ska vi försöka leta efter vatten. Vatten? Hur gör man då? Lukta, min vän. Lukta. Jaså? Jaha. Alltså, jag kommer inte över hur jävla irriterad den här röstskådespelaren är. Hon borde ju inte fått vara med i projektet. De borde ju sagt till henne, du får inte vara med i projektet. Jaså? Jaha. Innan Simba hinner hitta något vatten så händer dock det här. Nej. Oh. Va? Alltså, vad fan var det där? Det är din instinkt, Simba. Med det så kan vi märka om det är någonting farligt som är på gång. Långt borta i fjärran, förstår du? Det där är väl inte riktigt vad en instinkt är. Och han måste ha en jävligt stark instinkt om han specifikt kan se att Bambi håller på att trilla ut för ett stup. Det visar sig dock att Bambi inte alls trillat ner för ett stup utan blivit omringad av apor. Så varför såg då Simba det i sin vision? Mitt svar på det är, I don't give a fuck, nu går vi vidare. Du ska lyda, kära kon. Det är han som bestämmer. Wow, de tar verkligen bara in några A-lagare från Helsingborg till de här rollerna.
Men innan de hinner slita av Bambis ben så hoppar Simba typ 50 meter och attackerar dem. Det var tigern som sa att vi skulle fånga honom. Okej, så nu är tigern en del av storyn igen. Känns som att det fattas en jävla bit mellan förra gången han var med och det här. Jag skvallar till mästaren. Blev filmen precis på danska? Jag skvallar till mästaren. Alltså den svenska dubbningen är ju dålig, men de måste ju ändå göra den. Tusen tack Simba, vad snäll du är. Det där är the sound of true friendship. Tusen tack Simba, vad snäll du är. Ja ja, sen går de iväg. Du Bambi, ska vi inte stanna här lite grann och sola? Ska ni inte göra något som är viktigt för storyn istället kanske? Solen kan ju läka dina sår, så titta ordentligt på den. Va? Fin idé. Nej, det är en värdelös idé. Och var fan kom det här ens ifrån? Vad fan håller han på med? Alltså, jag fattar verkligen inte. Det här är ju också ett jättebra tips till alla barn som tittar. Har du ont någonstans? Bara stirra rätt in i solen som en fucking idiot! Man ska nog inte titta så mycket på solen, Simba. Det kan vara farligt. Jag tror inte det är bra att titta sådär direkt in i solen. Det gör ingenting. Wow, han behandlar verkligen Bambi som att han vore luft. Titta du bara. Min makt är kolossal. Alla måste böja sig för mig. Alltså, den här filmen har ju flippat ut så jävla hårt. Det är som att solen är en gud, och när man kollar på den så tar den över ens hjärna och bara jag är din mästare. Hade man sett den här som barn hade man blivit livrädd för att ens gå ut. Sen kommer en kråka flygandes och drar en moralkaka. En av mina vänner, en orm, har blivit blind för att titta på solen. Hjälp, jag har blivit blind. Snacka om att göra det så bokstavligt som möjligt. De hämtar ekorren som sätter ett löv på ormens öga. Jag är rädd för att det här inte riktigt hjälper. Ja, no shit. Och jävla tur också att alla olyckor i djungeln sker typ 200 meter från där ekorrarna bor. Det var så min vän blev blind. Sorgligt. När man inte kan förmedla en känsla kan man bara säga rätt ut vilken det är. Sorgligt. Efter det här så bara drar kråkan. Så han kom verkligen bara förbi för att kunna dra den där moralkakan. Sen kommer de hem igen med exakt samma animation som förra gången de kom hem till varglyan, fast med lite annorlunda ljus och bakgrund. Det var så som Simba lärde sig att bruka sina sinnen till hjälp för alla som bodde i djungeln. Okej, så jag antar att storyn med tigern fortsätter i avsnitt 3 då, för det känns som att de verkligen bara släppte det totalt här. Men vi fortsätter kolla. Vänta, är filmen på riktigt slut nu? Alltså vad fan är det här? Det här kan ju inte stämma. Filmen är slut! Någonting här stämmer inte. Jag måste kolla, vad fan är detta? Okej, så detta var verkligen en tecknad tv-serie och det vi har sett var bara 2 avsnitt av 52. Det finns fucking 52 avsnitt! Inte konstigt att det kändes som att varje sekund var filler. De har försökt sträcka ut den här tunna skitstorien till mer än 21 timmar. Sen har någon i Sverige fått tag i serien och bestämt sig för att marknadsföra 2 avsnitt som en långfilm. Och det är inte ens avsnitt 1 och 2, utan avsnitt 1 och 3! Den här skiten är dock inte gjord av något obskyrt tyskt bolag som gick i konkurs efter några år, utan av Mondo TV, ett italienskt företag som grundades 1985 och fortfarande gör filmer och tjänar miljoner på det. Så att göra billiga skitfilmer är tydligen inte någon dålig affärsidé. Det är bara det att Dingo Pictures var för dåliga på det. Men det konstiga slutar inte där. Filmen har tydligen en nordkoreansk regissör och är animerad i Nordkorea. Nej. Allt makes sense nu. De här avsnitten var ju konstiga som de var, men vi har verkligen bara skrapat på ytan.
För bara några avsnitt in i serien så spårar den ur totalt. Simba lär sig se genom tiden, skjuter laser med tassarna och slåss mot en armé av ketchupkrigare. Det finns fucking dinosaurier, Deku-trädet från Zelda är med och det finns en hel spin-off-serie på 26 avsnitt där Simba och de andra spelar i fucking fotbolls-VM. Ni som valde avsnitten som skulle ligga på den här VHSen, hur fan tänkte ni? Ni kunde valt de mest utflippade avsnitten och ha ett omslag där Simba slåss mot fucking dinosaurier. Men istället så gör ni det här. Fattar ni vilken jävla potential ni missat? Alltså, jag pallar inte det här mer. Så det där var Simba the King Lion. Det är svårt att sammanfatta själva filmen, för det är ju tydligen inte ens en film. Men så vitt jag vet så är det här de enda avsnitten som dubbas till svenska. Och dubbningen är verkligen det värsta med skiten. När man inte ens tar en omtagning när någon råkar fucking fisa mitt i repliken. Då bryr man sig fan inte om kvalitet. Vi får se om jag lyckas hitta fler avsnitt på svenska, för då lär jag få recensera hela serien. Hela skiten finns dock på engelska på Mondo TV:s egen YouTube-kanal, så det kan man ju plåga sig själv om man vill. Och den här vattendroppen är ju väldigt fin, så hela skiten får 10 av 10. Hej! Ja, jag bryr mig inte längre. Vi bara prr, skr, ej.